here to Gothenburg, and I'm board here on Paddan. My name is Kim and I will be your guide here on this tour today. In the back we have our excellent... Graven i Göteborg. Och Göteborg grundades år 1621, den 4 juni. På den tiden så hade vi också lokalen speciellt just när man satt och blundade på dessa husen här. För man började räkna utifrån två olika håll. Så när man då kom till mitten av huset från almost all over the world, inside of a big palm tree house. Concerts held inside of this beautiful garden, so I can definitely recommend you all. Jag vill inte missa att alla dessa spårvagnar som jag har i Göteborg, de får omkring på Queen's Square. You can also find our central station up there, which is the oldest central station in Sweden. It built it here in 1867. Nu kommer vi köra upp mot vinden här en liten stund, så tänk som hon ser ut där framförallt. Så det var en av de stora skeppsjärnorna back in the days, men nu är det inte en del av.